Det är högst negativt att tvångssterilisera någon för man tycker att citat, den är sinnesslö. För övrigt borde vi dock börja använda det begreppet igen. Sinnesslö. Sinnesslö. Ja. Ja, det är ett väldigt bra begrepp. Eller att någon bara är man steriliserar någon för att den är, citat, en idiot. Men hur som helst, det ska vi inte göra. Men jag är inte för tvångssteriliseringar. Men det att överhuvudtaget prata om demografi inom politiken är relevant. Vi måste börja göra det igen. Ja. Om man då tittar på liksom så här, jag menar, om man tittar till exempel på de här befolkningsprognoserna som ligger till grund för alla kommunbudgetar. Mm. De prognoserna analyserar ju definitivt inte i klass eller någon slags materiella termer, utan det är ju bara så här kvantitativa analyser hela tiden. Man drar liksom ut ett genomsnittligt fertilitetsvärde för kvinnor i åldern X till Y. Ja. Men man tittar liksom inte på att den här gruppen reproducerar sig så inåt helvete mycket snabbare än den här gruppen. Och då alltså den förstnämnda gruppen är ju då kanske bidragstagare, invandrare, det kanske somalierna. Jag vet inte vilken invandrargrupp som reproducerar sig mest. Och då skulle vissa säga så här: är det överhuvudtaget relevant? Det är inte det rasism att ens tänka på. Nej, det är det inte. Det kallas politik. Ja. Och det är superrelevant att titta på hur mycket reproducerar man sig och vilken typ form av klass är det man reproducerar. Kommer de här människorna kommer de här barnen ha en möjlighet att bli en del av produktiv produktion? Mm. Eller kommer de bli en del av liksom det här transferiatet, migranttransferiatet? Det här är superrelevant. Och också då kommer det ju rent naturligt då att landa i slutsatser om man behöver styra reproduktionen av vissa demografiska segment. Man måste göra det. Det är liksom, man kan inte förbise det. Det kan vara värt att typ så här stimulera. För jag såg på det här programmet. Jag såg på samtalen mellan Navid Modiri och Gustav Kasselstrand. Mm. Och jag tyckte överlag att det var så jävla dåligt. För att de pratar förbi varandra hela tiden. Och det var lite så här, som att det typ skulle vara kontroversiellt att överhuvudtaget ha en politik för demografi. Alltså det är ju grunden för att överhuvudtaget kunna ha en stat. Mm. Liksom. Nu var väl inte Gustav Kasselstrand som tyckte att det var kontroversiellt så. Men att det liksom, det här är liksom inte så här radikal eller extrem tanke. Ja, det kanske är det idag, i dagens jävla idiotiska politiska system. Men